Ja, men apropå Eurovision, vad tror vi om Kajs chanser? Men alltså, tänk att de ligger så bra till. Ja. Att de är favorittippade. Ja. Varje gång det händer med Sverige så bara pirrar det till lite i den där Eurovision-nerven. Det är kul. Ja. Det känns så himla roligt. Vad tror ni? Alltså, jag börjar ju tro mer och mer på det. Sen tycker jag det är så härligt också att man liksom höjer finlandssvenskans status. Ja. Liksom, att man förstår vilka finlandssvenska traditioner det finns i Finland. Ja. Vi är lite dåliga på det i Sverige. Ja. Och oj vad det badas bastu just nu. Överallt. Det är mysigt. I helgen satt Jenny Strömstedt och bastade på parkeringen. Det måste varit någon all time high på bastufronten. Bastufeber. Precis. Och Filip Stiller Borovic är på plats förstås i Basel. Hur har du det? Ja, men vi har det ju toppen här. Solen har skinit och artisterna är taggade inför att visa sina låtar. Och igår var det ju stort glam här i Basel, för då var det den så kallade turkosa mattan när artisterna fick dels möta publiken vid Rådhuset men också oss här i medierna. Mm. Berätta lite mer om hela evenemanget och stämningen och vilka som är favorittippade och så vidare. Ja, men det finns väl två bitar kan man säga. Det ena är ju den lite tråkigare biten, att det är lite spänt här i Basel. Igår under turkosa mattan så vajade de palestinska flaggorna till exempel när Israels artist, som ju är en överlevare från Hamas attack den 7 oktober, gick ut, och det var en hel del som hände då. Men i övrigt så finns ju också en stor längtan efter att kanske komma bort från det oroliga omvärldsläget och bara njuta av alla de här tokiga och knasiga och härliga låtarna som det bjuds på. Sverige och Kaj är ju favorit. Kanske lite otippat för många svenskar, men så är det faktiskt. Och det märktes inte minst på turkosa mattan igår, där i princip alla ville prata med killarna från österbottniska Vörå. Och även de andra artisterna är ju förtjusta i Kaj. Kolla här. Vi jublade när Kaj vann, för vi gillar låten så mycket och de är så kul. Alltså, so cool. Shout out to Sweden. Yeah, how do you like Sky Boy, Sky Boy. Yeah. Even if you don't like the song, it will force you to sing or dance to it. Oh, we love it. Jag hör typ inte, men jag tar ner Det är underbara röster du fick där faktiskt. Ja. Hur står sig Sverige då mot konkurrenterna? Du som är expert på området. Jag skulle säga att Sverige står sig väldigt bra. Alltså det här är ett nummer som faktiskt har allt. Det är väldigt välproducerat. Det är som en sån här öronmask som det heter. Alla sjunger på den här låten direkt, vare sig de vill eller inte. Killarna kan ju sjunga väldigt bra också, och det är ju den stora skillnaden mot till exempel Finlands låt 2023. Kärje, som ni kanske kommer ihåg, han var ju inte jättestark på sången men ändå underbar på scen. Och det tror jag är, det var inte menat att det var taskigt så, men ni fattar skillnaden. De här killarna har verkligen allt för att liksom gå hela vägen. Ja, men du, Filip... Har du lärt dig dansen? Ja, jag har lärt mig dansen bara. Bastubröd. Alltså du... Vilken stjärna! Bara bastu, ja. Sauna! Alltså vilken stjärna jag har helt ofrivilligt lärt mig den. Jag har inte tränat alls, jag har bara lärt mig den. Vi är så glada. Jag fattar det. Vi är så glada att du är på plats och ger oss det allra senaste. Och tack också till Dan Norro som är fotograf på plats. Vi återkommer ju till er. Ja. Och efter det där framträdandet, Filip, kanske blir du som vinner faktiskt. Eller hur? Vi är strax tillbaka härifrån. Vi fortsätter dansa lite då. Eurovision Song Contest 2025 har officiellt dragit igång i Basel, Schweiz, där 37 länder deltar. Och Sveriges bidrag, Bara bada bastu, är favorit att ta hem hela tävlingen och hörs imorgon i den första semifinalen. Och precis som förra året så kantades invigningen igår av pro-palestinska demonstranter som protesterade mot Israels deltagande och krigföring i Gaza.
Filip Stiller Borozovic och fotograf Dan Norro är med oss nu direkt ifrån Schweiz. Ja, Filip, det var många som markerade mot Israels deltagande under den här paraden genom stan igår. Hur var stämningen? Det var spänt just när Israels artist, som ju är en överlevare från Hamas-attacken den 7 oktober 2023, kom ut framför rådhuset och mötte publiken. Det finns rapporter om dödshot mot Yuval Rafael, som artisten heter. Hon gjorde inga intervjuer, vad jag vet, med några medierepresentanter, till skillnad från övriga artister. Så det var absolut spänt i den delen av den här invigningsceremonin och den turkosa mattan. Och om vi riktar blickarna då mot det svenska bidraget och Kai, ja, de är favorittippade och ja, de ska upp på scen redan ikväll. Det ska de. Pressen, journalisterna här på plats är som tjurar som väntar på att få rusa in i arenan och äntligen få se alla bidragen i sin helhet på scenen. Hittills har vi bara fått se små korta klipp nämligen. Det är lite hårdare med det där i år. Och då får vi veta, är det så att Kais bidrag står sig lika väl som vi har trott tidigare? Eller är det möjligtvis så att det finns något annat bidrag som kan matcha Bara bada bastu? Det kommer vi få veta under det första genrepet som sker idag inför press. Och sen möter vi också publiken ikväll. Och då kommer vi ha mer svar om Kai verkligen är favoriter eller inte. Mycket spännande. Tack så mycket för den rapporten. Ja, med det så avrundar vi den här nyhetsuppdateringen. Nu närmast en titt på vädret.